sett sjunga fix på varens namn. Nu ligger Rosenblad på hela vägen fram och alla älskar Sveriges lyckligaste lag idag. Den är igång. Hej. Vi ska köra doppboll. Och vi ska, nej, dopphandboll heter det. Dopp. Den är igång. Kommer vi se det här? Ja. Och spela den som är närmast, eller hur? Och det är ju samma sak här när vi kör doppanboll. Det är ingen idé att stå där nere och så doppar man och så testar man allt vad man orkar. Då kommer man garanterat bli av med bollen. Doppa bollen, spela den som är närmast och så spring. Alltid doppa, passa och så vi spring. Vi har haft en handbollspelare på innan. Ja, har vi med. Han är Tobias. Okej, är ni med då? Ja, är ni med? Då kör vi ett uppkast här, William och Viktor. Bred ut nu killar. Och så doppar vi. Nu kör vi! Annars blåser jag och det andra laget. Är ni med? Nu! Den är igång. Här Viktor, här, passa, passa. En poäng. Ja! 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 Hur känns det? Hur känns det? Bra! Hur är mål? Jag har Albin! No, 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 no! Här William, längst kant! Orange boll, 21, kör! Alla långa på plats!
match idag. Rör er orange, ni kan inte stå här. Här är bara, här. Så ja, bra sätt alla. Här är spela. Bra spela, Mats. Inte rör er orange. Ta Christian! Det är den. Vet du vad? Om ni... Han var. Nu har vi folket sjunga fix på varens namn. Nu ligger